Hej! Välkommen till Green Torpedo. Hösten är här hörni. Bra höstgäddor, men den här måste man se över. Serva motorn tänkte jag vi skulle titta lite närmare på idag. Jag som är gammal seglare är van vid gamla Volvo Penta-stånkare, dieselmotorer som bara gick och gick. När jag köpte den här båten så insåg jag snabbt att man måste ta hand om motorerna. Och enligt serviceboken ska man göra det en gång om året. Jag som inte kan någonting om motorer lämnade in den till en auktoriserad handlare som skulle ha 3000-4000 spänn för att serva motorn. Aldrig, sa jag, och det här med en läste lite i böcker, kollade framförallt YouTube, men hittade bara filmer på engelska. Så nu tänkte jag faktiskt göra en svensk bruksanvisning för hur man servar sin fyrtaktsmotor av någon som inte är proffs på motorer. Häng med! Ja, välkomna till mitt garage. När man ska serva en fyrtaktsmotor så måste man ju ha lite prylar. Och jag har lagt fram vad jag kommer behöva här och tänkte visa det för er. Först och främst så är det bra att ha någon typ av oljetråg. Det går ju bra att hälla det i en stor bytta och sen hälla över det i någonting annat. Men någonting som man kan ta hand om oljan med i alla fall. Och kom ihåg att man får inte slänga gammal olja i naturen. Jag ska tillbaka till sortergården. Men någonting sånt är bra att ha. En fettspruta har jag investerat i också. Med tillhörande fett. Till den här motorn, Mercury, så ska det vara ett teflonfett som heter 2,4-C. Säkert jättebra. Men det behöver man ha och smörja alla nipplar med så att det inte gnisslar och har sig och blir trögt att styra och så vidare. Olja förstås. Efter rekommendationer i servicehandboken vilken olja det ska vara. Till den här motorn går det åt ungefär 3 liter. Förutom motorolja så går det också att knyta olja ner i växellådan. Där man pumpar in nere vid propellen där. Så då har jag köpt ett kit med olja och även en liten smidig pump till. Vi får se om det funkar. Sen behöver man bränslefilter. Ett så kallat linefilter som man sätter på slangen. Och ett vanligt bränslefilter. Ser lite olika ut. En del kan man skruva av och bara byta själva filtret i. Mycket smartare än det här. Där man måste köpa en hel homogen insats och stoppa i varje gång. Men bränslefilter. Impeller är ju det här lilla skovelhjulet som ser till att man får kylvatten till motorn. Ska bytas vartannat år enligt min bruksanvisning. Och det har gått 2 år sedan nu så att jag byter den. Det är sånt här som brukar hålla fler år än 2, men för att vara på den säkra sidan. Och om man har någonting litet sådär som ligger och skaver in i vattenpumphuset så kan det snabbt bli tras. Och pajar den, då går ju motorn sönder direkt för då blir den överhettad. Så det är dumt att spara på det där. När man byter den så måste man också byta en packning. Eller i alla fall kolla så den packningen är okej. Så jag köpte en för säkerhets skull när man lyfter av locket. Ni ska få se sen. Små packningar behöver man och byta såna nylonpackningar till när vi byter oljan nere vid växellådan. De här skruvarna man skruvar av bör man byta någon gång ibland, så jag köpte sådana. Någonting som är bra, det är de här små låsbrickorna som man har nere vid propellen. För vi ska ta bort propellen och smörja in den med propelleraxelfett som också behövs. Men de här busarna är till för att låsa och så att den där muttern kan åka upp. Så man inte tappar propellen. När man har böjt dem upp och ner tillräckligt många gånger så kan de gå av. Så inte dumt att köpa några extra sådana. Tändstift. Jag behöver 4 stycken eftersom det är en fyrtaktare. Ibland behöver man bara en. Ibland går det åt 2. Ibland 3. Oljefilter. Bra att ha. Ser ut så. Här får man med fler packningar till filtret. Bra. Jag har också faktiskt köpt en termostat
som man skulle byta efter ett visst antal timmar. Och det är dags nu, så jag ska sätta in en ny termostat. Sen när man ändå är igång så kan det vara bra att köpa lite färg. Lackstiftsfärg. Sån här liten fin pensel till. Ofta har man varit i med propellen eller stött till någon annanstans. Kan vara bra så här på hösten att måla till de grejerna så att det inte rostar. Och så ser ju motorn lite snyggare ut. Det är vad man behöver. Ja, då kör vi igång då. Av med kåpan. Så. Jag tänkte börja med det enklaste. Tändstiften. 4 stycken. Det kan sitta där tight. Alltså, jag kommer ihåg när jag... Min första bil, det var en Ford Escort. Och där kunde man ju liksom tappa en skiftnyckel ovanför motorn och så kunde man hitta den faktiskt under motorn. Den gick liksom igenom. Så är det inte idag. Idag måste man ha väldigt små händer. Eller montera bort saker och ting. Här är gamla tändstiftet. Ser ut så. Ska ersättas med ett sånt. Lite skillnad. Skruvar vi i det istället. Och så kör vi en sån här klassisk snabbspolning tror jag, för det är inte jättekul att titta på. Så, det tog lite tid som ni märkte. Det var väldigt trångt. Till nästa år ska jag nog faktiskt montera bort hela det här paketet så jag kommer in. För man får ha små fingrar som sagt. Och kom ihåg att hålla reda på kablarna så ni inte sätter fel kabel på fel tändstift. För då kommer det tända fel. Ja, då är vi färdiga med tändstiften. Okej, då ska vi ta och byta olja. Och om det här hade varit det sista jag gjorde nu innan jag skulle ställt undan båten inför hösten. Och om den skulle stå utomhus så hade jag ju velat köra igenom någon slags antikorrosionsmedel i kylsystemet. Och också lagt in någonting i bensinen, någon sån här stabilisator som gör att den inte tappar oktanhalten utan att den startar fint och snällt. Och inte står och rostar under vintern. Då är det bra att ha en sån här spolmuff. Det kan också vara bra att köra motorn en stund innan man ska byta olja, för då blir den lite varmare och så rinner den ur lättare. Nu tänker jag inte göra det för nu står den så fint här inne i garaget och jag har inte så bråttom så den får stå innan en stund. Men en sån här spolmuff är väldigt smart. På min första båt så hade jag en stor blå tunna som höll på att konka fram och tillbaka, så tappade på med vatten och hällde ur och hade mig innan jag ens visste att det fanns såna här. Så det här har underlättat mitt liv väldigt. Men nu ska vi ta och byta olja, får vi se då. Man ser till att motorn står ställd åt rätt håll så här. Och så är då tanken att det ska rinna ut härifrån och ner i mitt fina tråg som jag har här. Jag har ingen aning hur det här kommer funka. Men ja. Så där kanske. Jag förbereder med lite papper tror jag. Så. Och någonting att skruva med. Så. Är ni med nu då? Se vad som händer här. Jävlar. Ja, ni såg. Här får man vara med lite och parera. Så, det blir en snygg fläck där som ni ser.
Ja, vi ska ta och byta oljefiltret nu också när vi ändå är igång. Ska bara rikta om kameran. Ja, då ska vi byta oljefilter. Och jag brukar skriva på oljefiltret när jag bytte det. Nu har jag installerat en timräknare också till båten, så nu ska jag även skriva antal timmar. Bara så jag kommer ihåg det. Det finns ju många olika verktyg för att ta bort de här. De kan sitta ganska hårt. Tyvärr så just på båtmotorer, i alla fall på den här, så är de liksom för stora. De är gjorda för bilar. Så jag kan inte använda dem. Däremot så har jag ju en sån här buse. Det här är ju världens bästa verktyg. Den kan man ha till allt liksom. Det bör gå med den om man är lite försiktig här. Vi ska se. Ganska lätta att förstöra. Det går att köra en skruvmejsel rakt igenom också och dra. Hoj! Så. Tänk på att hälla ut det här också, för det ligger olja i. Så ni inte tippar ut den i nya soffan hemma. Okej, i med ett nytt filter, och du har lärt mig att man ska ha lite olja här uppe mot anläggningsytan. Kan också vara bra att titta här så anläggningsytan är torr och ren. Torka av den. Så det inte kommer något emellan. Och sen är det bara att skruva på det nya filtret. Här är det också viktigt att tänka på att man inte drar det här för hårt. Den ska vara precis så att den tar emot. Och sen ett halvt varv till ungefär. Du får aldrig ta ett verktyg och dra, utan du ska alltid dra den här för hand. För annars så kan den vara jättesvår att få upp då. Så. Räcker gott. Då är det dags att fylla på ny olja. Och det var ju 3 liter, så det tar en stund. Det gör man här bak, så jag ska flytta kameran igen. Nu skruvar jag tillbaka oljepluggen. Och så häller vi på här. Kolla så är det rätt olja nu, så det inte är växelhuset. Nu häller jag inte i det sista. Jag sparar en halv liter ungefär. Så jag inte häller i för mycket i motorn. Det är alltid bättre att ha lite för lite än lite för mycket. För jag vill starta motorn och köra runt det så att det kommer upp in i oljefiltret och sådär. Där går ju åt lite grann, men ja, jag avvaktar lite grann. Så jag väntar med den sista skvätten. Då var oljebytet klart. Okej, då är det dags att byta drevolja. Och på den här motorn så är det 3 skruvar. En här under och 2 här uppe. Vi börjar med att tömma ut den gamla oljan. Och då ska man ta fram den fetaste skruvmejseln man har. Så man inte förstör spåren. Skruvarna. Försöka hålla i den här. Så. Märker att det händer ingenting. Och det gör det inte förrän man får in lite luft. Nu börjar det komma lite grann. Här är också viktigt att kolla på oljan så att den inte är vit och mjölkig. För då har man fått in vatten. Skruvar upp den. Och den.
Under tiden nu som oljan rinner ut så tänkte jag ta och smörja upp propellern. Och då behöver jag låsa här emellan. Jag var ute och hämtade ett vedträ och se om det funkar nog. Så. Och sen behöver man då på den här modellen peta upp de här 2 låsflärparna. Öppnas som en vanlig mutter. Här ligger den här låsbrickan. Spara på den så länge. Den. Och sen är det propellern. Så. Här kan man ju titta då så att det ser bra ut. Så det inte har blivit slitet. Och sen är det egentligen bara att torka av och fetta in igen med lite nytt propelleraxelfett. Jag kör deluxe-varianten från Biltema här. Så, då ska vi ta och skruva på det igen. Då kör vi omvänt. Den först. Så. Och den. Där. När ni beställer kit så köp gärna nya såna här låsbrickor. För när man vinklar de här upp och ner några gånger så efter ett tag så går de av. Det kunde vara värt någon krona att lägga på nya. Brickor så man inte tappar propellern, för det vore ju synd. Så, jag ska in i de 2 skårarna där. Och så på med den där. Måste hämta lite mer papper. Och så ska vi bara vika upp de här nu då. Så kan den inte gå upp. Då är vi klara med propellern. Då ska vi fylla på lite mer olja bara. Okej, då ska vi ta och byta oljan här nere. Växelhuset. Och då köpte jag en liten pump. Den är väldigt smidig. Man skruvar bara på den här i under hålet. Och man låter de här 2 vara öppna. Så, och sen pumpar man. Tills dess att det kommer upp i hålen här uppe. Eller kommer ut ur hålen.
Så. Kommer det lite där. Tar och skruvar igen det. Ska bara ta lite mer torky. Och sen pumpar jag lite till. Så ska det komma ut i det andra hålet. Och det gör det där, va? Så. Och när det är färdigt så tar jag den sista och ösar på nya packningar här också då på dem. Så ska det bara vara till att skruva ur här. Och skruva i den där. Så, färdigt. Nästa grej jag tänkte vi skulle göra nu är att byta bränslefilter. Så jag skruvar av den bara. Så, då var vi klara med bensinfiltret. Ja. Då är väl den vanliga servicen egentligen klar då. Då ska vi bara ta och smörja upp alla nipplar. Och sen är vi färdiga. Jag ska också göra en film om hur man byter impellen då. Om man känner att man vill göra det. Och förhoppningsvis även kamremmen. Men det återkommer vi till. Tack så länge.